pengarna har inte använts till rätt syfte. Värderingarna hos många av de här samfund och etniska grupper krockar med mänskliga rättigheter, krockar med svensk lagstiftning, krockar med barnens fri- och rättigheter, kvinnors fri- och rättigheter. Det här är en bra steg, ett litet bra steg i rätt riktning. Värderingsfrågor har plötsligt hamnat högt på den politiska agendan. Inte minst efter TV4-nyheternas avslöjande om turkiska riksförbundets viceordförande som gjorde utfall mot armenier. Eller om den tilltänkta partistyrelseledamoten i Miljöpartiet som vägrade skaka hand med kvinnor. Nu vill regeringen skärpa kontrollen så att ojämställda och odemokratiska organisationer inte ska få statliga bidrag. Om man missbrukar det statliga stödet som man har fått, om man missbrukar det förtroendet man har fått när man får använda skattebetalarnas pengar till sin verksamhet, då ska det ju också få konsekvenser om man bryter mot den överenskommelsen. Att du agerar nu, har det någonting att göra med värderingskrisen i ditt eget parti? Att jag agerar nu är att jag är en del av en rödgrön regering som brinner för de här frågorna, brinner för det civila samhället och brinner för det svenska samhällsbygget. Inom kort ska en utredare tillsättas för att se över hur kontrollen och uppföljningen av bidragsgivandet ska bli bättre. Sara Mohammad vill se en person med integritet och kunskap. Jag hoppas verkligen att den som utreder fördjupar sig mer i de här problemen och inte hamnar i den här debatten om identitetspolitiken och alla ska vara nöjda. För att det blir ju alltid på bekostnad av de mest utsatta i samhället.